Nu hade vi någon lampa, eller? Ja, nu, vi kollar lite. De här var fina ju. Såna här. Jag visste inte att vi gjorde sånt här också. Vi har ju... Jag tror inte heller, men Jula har bra grejer. Här finns lite såna här LED-lampor också, men du vill inte ha såna. Nej. Försöka tänka vad du kan ha istället. Eller alternativt att man har massa såna här, typ, så här runt om sig. Ja. Det är som du brukar ha mörksa på filmen. Ja. Men vänta, vi har verkligen ha sånt. Ja, nej, men vi kollar. Vi gör se till att det finns. Ja, det måste finnas någonstans. Vill du ha nya såna här sportskor? Man vet aldrig, de kanske är jättesköna. Ja, kanske. Ja. Vad är det här? Hörselkåpor? Här är din. Hallå, men är inte sån här du vill ha ju? De är inte så starkt ljus. Nej, det är ju part. Det är ett starkt ljus. Ja, det här är vad jag vill ha. Sån här då, och lägga på grej ute, du vet. Mm-hmm. Shit, kolla lite här, finns också lite så här slängor och grej. Ja. Här har du någonting. Kolla. De så här rakt, ser du? Oh, men nej, gud vad dyrt. Men det är en gång köp. Men här, kolla. Här. De är så här rakt på, ser du? Ja. De är inte så jättefina, men det är väl ett alternativ, inte? Ja, du kan kolla om det är någonting. Du skulle vilja ha. Kolla vad dyra de här. Ja. Var det?